Andersson. Det är jävligt länge sedan egentligen som Gunnar kontaktade oss om detta då. Ändamålet och sådär. Så att ja, det var inte så svårt att tacka ja till det då. Det är ju någonting som känns viktigt att stödja liksom. Det är någonting som ligger oss varmt om hjärtat liksom. Det känns viktigt. Är ni nöjda med spelningen? Det var skitkul. Vi hade ett riktigt sopigt gig igår, så det ja, det var en revansch. Ja, det var uppfriskande. Brukar ni ställa upp på stödspelningar annars? Det har inte varit så mycket stödspelningar egentligen. Alltså, och det beror inte på oss egentligen, utan det är väl att vi inte har fått några förfrågningar, tror jag. Alltså det är ju så här, skillnaden mellan Asta Kask då år 2000 och framåt jämfört med 80-talet, det är att vi har ju den dåliga smaken att ta betalt då. Och då kan det kanske vara så att folk tror att vi absolut inte ställer upp på såna här grejer. Jag vet inte. Men vilket vi är inte omöjliga på något sätt liksom. Är det någonting som vi som ligger oss varmt om hjärtat, som vi brinner för liksom, då är det klart vi gör det liksom. Ja, visst. Absolut. Så att, nej, det har inte varit så mycket förfrågningar kring just såna här spelningar. Vi har nästan inte trott att de finns längre. Nu tycker jag att det kanske behövs mer stödspelningar eller? Ja, absolut. Det tycker jag. Ställer ni upp gratis på denna spelningen? Nej, inte helt gratis. Vi sa till våran bokare att gör en bra deal för det här. Och sen sa, det är ju inte vi som sätter de grejerna. Vi tycker sånt där är jobbigt och pinsamt. Så att Gunnar har dealat dem med våran bokare då. Och sen har de väl kommit fram till en deal som de tycker är bra. Så helt gratis är det inte. Men starkt subventionerat. Du är en av arrangörerna. Hur tycker du har gått ikväll? Ja, det har gått precis så bra som vi hoppades att det skulle göra, tror jag. Bara några små saker som alltid är. Helt okej. Det är ju väldigt mycket jobb för inga pengar alls. Är det många som ställer upp och jobbar gratis? Ja, det går ju runt i alla fall. Det är ju precis så många som det behövs för att vi ska klara av den här kvällen. Och det var många som hört av sig, jag vill jobba, men det inte finns jobb till allihopa. Och går det till en bra grej så ställer nog många upp. Hur många konserter har ni anordnat i år? Jag har bara varit med på två, så jag har ingen koll på hur många de har gjort innan liksom. Hur kommer det sig att du gick med i Punk Illegal och började anordna spelningar? Det finns ju många olika grejer jag vill vara med och stödja och människor och hjälpa. Och just det här med att arrangera punkspelningar kan jag, så varför inte göra det på det viset? Om det går att tjäna ihop pengar på det viset. Knulla nu. Snälla, nu är det stött. En sån fisk. Det är klart som fan vi ska vara. Slagen, hönsar, inlås och försök. Eken vill inte dricka sån öl och sånt. Vad är det? Ja, du dricker. Spelar de nu? Ja. Det är så jävla bra. Sån skånsk mänskbröj och sånt. De har inte börjat. Snäcker och skiter. De dricker bara mänskjord på päror. Stör och ljuger, fan. Päror. Va? De började alldeles nyss. Nej. Du skämtar. Nej. Vad är det här för något? Det är en mikrofon. En del du? Ja. Fan, det är 11. Typ där, jag står med en del du. Utanför spelning. Hallå Göteborg! Det är första gången för Mobi i Göteborg. Jag tänkte börja med låt från våran singel. Maktmissbruk! I'm gonna go
En värld utan liv. Tack så mycket. Vi kör Sjuk värld. We'll be right back.
Vill ni höra en ny? Nej, det får ni inte. Vi kör en gammal. Vi röstar om dör. Måste få grejerna att funka först. Sådär ja.